Vad händer folket och varmt välkomna tillbaka till en ny sommardag i sommarparadiset. Idag ska vi göra något jävligt nice. Vi ska testa de mest virala TikTok-restaurangerna i min stad Stockholm. Och jag känner redan typ så här att folk är typ lite rädda för mig. Alltså folk så här, kolla lite, jag tror inte de känner igen min snygga dräkt jag har idag. För det är inte varje dag man ser det här i Sverige. Och speciellt inte när man står som en kung. Som superklagar på varje gång. Jag fattar inte, varför får jag inte stå så här? Jag står ju jävligt stadigt. Vill du ha pojkvän eller inte? Ja. Då drar du ihop benen nu. Alltså jag blir lack när du har benen åt sidan. Jag står ju så jävla skönt när jag står här och vilar lite bakåt. Alltså, nu är vi tillbaka i Stockholm märks att folk står och väntar för att gå förbi. Jag vill inte vara med på bild. Nej, men det är inte du som är fokus, det är kungen idag. Och vi ska kolla nu vad första stället faktiskt blir som ska vi ge oss av mot. Så time to check. Borde du testa Nutella Rolls i Stockholm? Svar, alltså ja. Min våffla var jättegod i alla fall och det var bra pris, 115 kronor för den. Det enda jag snea på var att man behövde köpa vatten. Och jag var svintörstig så jag var tvungen att göra det, det kostade 4 kronor. Men man blir faktiskt jättemätt, jag och min kompis skulle faktiskt dela på en våffla liksom. Okej, så vi har en ställe då som heter Nutella Rolls. Jag har ju faktiskt hört talas om det här flertal gånger förut. Och det ska vara som ni såg, liksom pancakes typ, våfflor, det är choklad i överflöd, det är frukt. Och man får typ diabetes efter man har varit här. Så att det är tur att jag har läkartid bokat med örat, ni som är nyfikna faktiskt efter det här. Då kan de kanske köra en smäck, spruta i mig så att mitt värde går ner. Och det här är det sjuka. När jag äter för mycket socker innan jag ska lägga mig, då måste jag ibland ta en Alvedon för att få ner typ min kroppstemperatur. Det är som att hela mitt blod ökar. Kan ni förstå vad jag menar? Det blir typ så här sockerchock fast värmechock. Det är som att jag får feber. Det är helt stört. Men vi råkar nämligen ha stället bredvid oss som vi bara ska dyka in i. Och jag ser dock att det är väldigt mycket ombyggnad och sånt här. Men jag hade kanske hoppats en sån här sommardag faktiskt att man skulle ha uteservering, vilket de inte verkar ha här, om de inte bygger det. Men det är svårt att se för att det är så tajt område här. Det här är dock anledningen varför man, nej jag tänkte säga att man inte ska ha den i stan, men i stan har ju alla uteservering. I bostadsområdet kanske man ska säga då. Men ja, det blir vad det blir. Vi får se helt enkelt vad de har på menyn nu, så att hörni, nu kör vi. Alltså det är lite labyrint på vägen in här i det byggda. Men wow. Alltså jag har ju insett att det krävs många mer typ stadier i ratingen av stället än bara maten. Maten är väldigt viktig. Men personal, soptunnor har ni lärt er med det här laget måste finnas i närheten. Viben, men framför allt personalen. Jag lovar, en personal kan få en restaurang att gå från en 7 till typ en 10. Och jag hörde att det alltid fyllt med folk här. Vi prickade ju nog rätt dag. Det är ju måndag och klockan är 12:30. Så att vi har nog definitivt prickat rätt. Vi ska gå och kika faktiskt vad de har på menyn här nu. Kan man sätta sig och kolla på menyn vid bordet lite? Så att här har de ju något jäkligt nice. Menyn. Alltså dra mig baklänges vad de har grejer. Det är då fruktsallader. Emperor. Jag frågade henne, vad är det här emperor? Det här är tydligen någon så här riktig arabgrej som araberna love. Det är deras favoritgrej. Det är någon special typ tjockare grädde som de använder sig av i mitten. Sen mosad, inte mosad, skivad frukt under. Och sen en cocktail. Men för mig, cocktail, det är typ, inte en drink. Alltså, jag trodde typ det. Men det är ju uppenbarligen inte här. Massa frukt. Sen har hon de här bästsäljaren. Och det här var ju något faktiskt hon rekommenderade. Jag frågade henne anställda då och bara vilken favoriterna bäst säljer. Då sa hon den här nummer 6. Och det är marina pancakes. Det är 3 olika typ såser på pancakesen med frukt på. Och jag känner typ det kan väl inte helt gå fel. Det enda som går fel kan gå fel att jag får en jävla sockerchock och typ får en stroke innan jag ramlar. Eller innan jag kommer ut. Och det var ju det hon sa också. Hon bara, jag kan inte äta här längre. Alltså det är för mycket socker. Men jag tror faktiskt vi skjuttar in en sån där rackare. Så att nu beställer jag en sån. Så, ja, men jag kör den här specialaren du rekommenderar. Mm. Nummer 6, marina pancakes. Mm. Och så kör vi en vatten till.
Så att här har vi även ett kvitto nu. Jag ska bli bättre på att ta det för att komma ihåg vad det kostar ibland också. Och den här gick på 154 kronor. Alltså det är ju ändå skapligt. Det är bra för det. Ja, för det är ändå för två stycken. Det är ju inte bara för en. Ja, exakt. Alltså typ, för man pallar ju på riktigt inte smälla en. Nej. Typ själv. Alltså, jag känner att det är rätt mastigt. Men det var den dyraste av dem också. Ja, just det. Det var den dyraste av grejen också. Men det som var bra nu så på TikToken sa ju hon att det kostar vattnet. Men nu fanns det faktiskt vatten här borta som man kunde ta själv. Så att jag ska faktiskt gå och fylla på lite här borta. Kan du ta till mig? Ja, det här gillar jag ändå. Det här är ganska coolt att det är liksom öppet hur det som man kan se folk jobba här samtidigt. Så här, kolla vad schysst. Liksom två isglas och fylla på med... Så där. Nu snackar vi. Nu börjar fan likna något. Det här är ju dock det charmiga att vi kan gå på friare tider. För att vissa restauranger, om det skulle vara smockfullt som jag hörde att bokstavligen folk köar för att komma in hit. Alltså då hade ni haft lite problem med ljudet, problem med bra setup. Då hade det nog inte sett så trevligt ut. Men första kriteriet, personal. Så här. Som är riktigt trevlig. Jag han faktiskt stå och kackla lite skit med henne innan du kom. För super är så jävla sent i jobbet hela tiden. Hon kommer alltid två timmar sen. Jag kommer till tid liksom. Jag står alltid och väntar på Carolina till andra. Men du lyckas alltid komma dock lite tidigare än vad dina bussar säger. Jag är alltid lite förberedd bara. Ja, alltså jag undrar om det är med mening eller om den är att du hinner tidigare. För en gång sa hon jag hann en tidigare. För jag är så här, vi säger en tid och så är hon alltid tidigare. Men hur är det möjligt? För att den är ju placerad ut bussen en tid. Nej, mycket oklart hörni. Men skål medan vi faktiskt väntar. Väskincidenten med nya väska som lossnade, axelremmen efter jag använde den en gång. Och sen så stod jag någon gång och snackade så här, det är helt sjukt att min plånka har hållit så jävla, jag har haft den här så många år nu. Bara för det, när jag skulle skjuta upp den, smack, då gav den ju. Du ögar ju dig själv hela tiden. Ja, alltså hela tiden, jag måste sluta med det. Så att nu får jag lägga in korten i. Istället, oj, ett guldkort med 10 miljoner på. Oj, vem kan det vara? Nej, det är inte 10 miljoner. Nu skickar jag upp mig själv till månen. En dag om Gud vill. Alltså, nu pratar vi häftigt. Jag fick äran att se när såserna kommer på nu. Jävlar! Alltså nu pratar vi om de här kriterierna jag sa. Personal, service, gör. Alltså min upplevelse nu innan jag ens har börjat äta är ju 10. Alltså av 10 på riktigt. Alltså dra mig baklänges. Det här är ju lite av en håll käften-bricka. Shit. Nu är det bara upp till bevis. Hur smakar den? Alltså jäklar vilken start på morgonen. Alltså det här är ju, jag tog en liten lätt faktiskt frulle idag. Har du käkat någon frulle? Ja, macka. Ja, jag tog en liten. Men vilken ska vi våga smaka först då? Jag måste smaka bara en frukt först. Ja. Fan vad gott. Jag var så sött att det är den där. Nu är det käken. Ja, nu vart det käken igen. Det är riktigt bra. Ja, ska vi köra en sån här mix puff? Det här är då vit choklad med mörk, eller vad ska, nej, vanlig choklad. Ja. Man väl. Vanlig choklad. Jag lägger faktiskt en banana på för jag gillar det där. Jag gillar andra frukt med socker. Ja, nu är jag. Det här är ju nice. Ja. Alltså det här var bra puffar. För att puffar kan ju bli lite, du vet, torra. Men det var inte så... Herre. Men det var inte så mycket sås att det blev dräggigt heller. Nej. Utan det var faktiskt riktigt smutt alltså. Gud vad de jobbar nu. Ja, nu satte de igång arbets-VM precis utanför. Kiwin var bra. Alltså då är jordgubben bra.
första randiga puffen bra. Banan bra. Kiwi då? Men hallå, det här är ju en pistagesmak på den andra. Du är ju fett poppis nu med de här på TikTok som är pistage. Ja, du bara i chokladen. Ja. Alltså den fick jag faktiskt äran att smaka av Sweet by Bells. Så ifall ni vill åt Dubai-chokladen så skickar jag in hennes länk här, Sweet by Bells. Okej, nu kör vi. Vad gott. Det är bra. Wow. Men helvete alltså. Mm. Alltså pistagen var ruskigt bra också. Alltså jag kan knappt bestämma vilken jag ens gillade av de här puffarna mest. Mm. Men ska vi prova den här? Ja. Har du ätit sådana förut? Nej. Har du? Kakorna? Nej, jag har typ inte gjort det heller. Ja, de här kakorna känner ni säkert igen. Jag känner igen den, men jag tror inte jag har typ kanske testat den. Och vad kan man göra för sås på en kaka, tänker jag? Ja, det blir goda sås. Mm. Det här var helt sjukt. Wow. Nej, det här alltså. Men satan. Men alltså, jag kan inte ens ranka dem. Vilken skulle du ranka? Är vanliga. Först, jag gillar lite så här vanliga smaker. Den randiga? Ja, det är den vanliga väl. Ja. Och sen pistage, sen den här. Då. Hade jag lagt? Gud vad svårt. Alltså nu vart jag paff. Det här var en håll käften tallrik. För att där tappade jag lite talförmågan. Är ni på riktigt? 10 av 10. Ja. Det här var 10 av 10. De har mätt ut hur mycket sås det ska vara. På ett excellent sätt. Ja. Det är så lätt verkligen på riktigt att det blir torrt när de gör våfflor och sånt. Men det här var inte torrt och det var inte dräggigt att man nästan dör. Platingen 10 av 10, maten 10 av 10, personalen 10 av 10, stället 10 av 10. Det enda som kan vara lite svårt är parkering. För det är ett bostadsområde, det bor mycket folk här. Det händer mycket här på somrarna. Men annars, wow vilket ställe, guld. On to the next one. Alltså nu är man mätt och belåten, även fast vi delade på den där. Just det, stackarna, nu ska jag sätta upp den. Nu ska jag som möblerade om hela tiden. Och jag är så fruktansvärt mätt och belåten. Och gud vilken trevlig personal. Alltså det är helt sjukt faktiskt vad vi har träffat rätt ställen på sista tiden. Och det har verkligen varit mina toppställen som ni får ta del av nu också. Det här ligger ju skitnära Hornsbergs strand som är ett av glassställena vi hängde på i glassvideon som jag faktiskt rekommenderar. Som har blivit lite flyktingparadiset, men det har ändå varit alltså ett trevligt ställe. Så är ni i Hornsberg så kan ni bara vandra över hit. Det här ligger på Elfens Jungfrugata på 32. Jag vet inte vad gatan heter. Vad heter det? Vallfingesväg 18, något sånt. Där har ni Nutella Rolls. Men nu när vi har smakat i oss en frulle ska vi chillingbilling, drugdilling. Och sen börjar faktiskt närma sig lunch. Alltså det här är ju tydligen Kungsholmen. Varför kollar du så där? Är det inte det? Eller? Nej. Va? Va? Det är det ju. Jag vet inte fan vad områden i Stockholm heter. Ja, jag tänkte om jag var helt ute och cykla. Det var den minen. Men ja, vi ska vara på Kungsholmen nu i alla fall. Hade du kunnat bo här? Alltså, jag vill inte bo i stan. Varför? Jag tycker det är så jävla mycket människor och de stör sönder mig. Det är brutalt. Nej, det där var fett elakt. Jag vill bara inte bo inne i stan. Alltså, det är så vadå? Mycket rörelse hela tiden. Och jag vill bara chilling building. Liksom. Drug. På en parkbänk i Flämpansé typ. Nej, men jag håller fullständigt med dig. Jag gillar lite mer utrymme. Jag gillar lite mer parkeringar. Och det är... Men du är så himla praktisk. Ja, vem fan tänker på parkeringen? Det skiter jag fullständigt i om jag drar till stan. Jag menar med att det är så himla packat med folk. Det finns inte en bänk ledig på gatan. Ja. Och så. Ja, jag är mycket mer i praktiken så typ klarar inte jag city life alltså på det sättet. Och nu är jag ändå ingen bil. Nej, det är sant. Hon är ju, vad heter det? Inte passenger princess. Jo, passenger princess. Hon är kommunist också. Nej, jag är inte fucking kommunist. Hon åker bara kommunist. Går med Asien som satan. Åh, för att annars får man svett. Oh my god, jag kom på en grej nu. Ska vi göra när vi, vad heter det? Ska vi göra en video när vi dumpstrar i Turkiet? Ja, jag är sugna på en dumpster diving in i Turkiet. Alltså jag hade svimmat. Ja, alltså om vi var rädda i Spanien. Oh, vad kommer vi vara då i Turkiet? Fattar att dumpstra i Marokko.
jävlar vad vi skulle bli bitna i händerna när vi stoppar ner handen där. Ja. Det är läskigt alltså. Vi vart faktiskt lite så här change plans idag. Jag förhoppningsvis skulle ha haft en läkartid i morse angående mitt öra som vi hoppas inte är någonting. Men de arrangerade om den till eftermiddag istället. Så att Super fick faktiskt kasta sig. Jag ringer henne. Är du vaken? Hon bara... Det var fett jobbigt alltså. Jag blev fett lack alltså. Jag klickar bara hejdå. Så gick jag upp. Ja alltså kolla, jag hade planerat. Jag hade varit vaken till 3 på natten. Jag bara jag ska sova hela dagen. Vi ska inte ses för klockan 15. Fan vad jag ska chilla. Jag ska gå till min syras balkong. Alltså jag hade planerat hela min dag. Så bara, alltså det måste vara Nutella Rose som 30. Alltså, men jag det bara, var ju faktiskt en bra my... första ställe. Alltså, ja, hade det varit alltså, dåligt, då hade den faktiskt... Det är inte som att det är så jobbigt, men fattar du, jag var så här fett taggad på att sova. Ja, det är faktiskt hennes starka egenskap. Alltid när vi är med Ragg utomlands frågar, vad gillar ni för något? Ja, jag säger, jag gillar desserts. Och hon bara, I like sleeping. Så att vi har ju våra egenskaper. Jag gillar det där med lite goda efterrätter. Och hon gillar det där i lilla slappläget. Det roliga var, så här, igår, jag var borta under kvällen. Tänker jag, ska jag ringa och fråga henne så här, vad hon är? För hon var hos min pappa. Och... Så bara ringer jag FaceTime, bara, jag ska bara kolla vad hon gör. Svarar, ligger i sängen. Svarar, degar. Jag bara, jag skulle bara kolla om det degar eller inte. Och jackpot, där låg hon och degar. Jag bara, vad tror du jag ska göra? Ja, det var kanske inte svåraste frågan faktiskt att klura ut. Okej, nu är vi på riktigt nu på Kungsholmen, tror jag. Nu ska vi se här. Vilken ICA supermarknad? Jo, där står det Kungsholmstorg. Det här blir inte fel hörni. Vi har varit och solat lite och det är dags för lunch. Dags. Men vi måste ju se, vad är det för snack på TikTok som går som det hetaste lunchstället i hela stan? Så att nu ska vi checka. Är med en manlig värld hypen, då skrev vi helt ärligt, det här är Stockholms bästa pizza. Alltså degen är så mjuk och knaprig och perfekt och pålänge är bad. Degen, frasig, mjuk, mustig, ja något sånt sa hon inte undra. Och påläggen ska vara något helt brutalt. Så att vi ska besöka Menomale, som tydligen är en kedja som ligger runt i hela stan om jag fattar det rätt. Och jag börjar gilla faktiskt det här med city life, för att jag har fan inte, om jag ska vara ärlig, varit så mycket i city i mina tidigare dagar. Och nu har det blivit en rejäl uppgradering av restauranger, häng och allting. Och jag börjar gilla verkligen det. Det enda som skär sig, det är det här med parkeringarna. Alltså jag är så fruktansvärt less på att inte kunna parkera. Och väl när man parkerar så kostar det också så här typ 6000 kronor för en timme. Så det går lite min smärtgräns. Vad jag gillar att lägga pengar på och inte så att säga. Men alltså jag har scrollat flera gånger. Det här är helt brutalt det här stället. Och vet ni vad det är som är brutalt? Det är att de har den här tjocka krispen och vedugnspizza. Jag tror det kallas det. Jag ska inte säga för mycket nu. Men det är den här gigantiska, det är inte den här vanliga ugnen du bara skickar in i. Utan det här är top shot. Alltså det ligger faktiskt jäkligt smutt alltså. Så återigen, nu drar man vinstkortet och går hit på dagen nog. Och man har passerat lunchruschen, om man får kalla det så. För den är ju 1:45. I like it, I like it. Så här har vi faktiskt menyn. De verkar ju ha 2 olika saker. Alltså när det är italienska ställen, då verkar vinet vara lika viktigt som stället. Men jag dricker ju inte, så det blir faktiskt ingen vinare idag. Men här verkar de ha deras pizzor, specialita. Nej, jag skojar bara. Jo, det är det visst. Undrar om de bara har pizza, för det verkar inte pasta ställe, utan det är bara pizzerior. Ja, ah, det är pizza. Just kidding. Och då ligger de på mellan 185 och 195 för då en pizzai. Och det är väl lite av det dyrare skicket med en normal stanmåltid. Så man kommer inte undan 200 spänn i stan. Och framförallt... Nej, Kungs. Jag tänkte säga att det här är Östermalm, men ja, vi ska se faktiskt vad vi blir lite sugna på. Jag ska fråga lite om tips och vad han rekommenderar. Så det här var ju ganska häftigt att de hade en gigantisk meny. Oj, faktiskt på tavlan. Ja, det här var riktigt häftigt. Det här är första gången jag sett något liknande och det jag ser är
att det är ju en spegel, det är ju inte bara en tavla som jäkligt smuttas, riktigt häftigt. Så här har de redan en liten mini pluspoäng som är lite utöver det vanliga vad jag sett på vanliga ställen. Som jag sa innan på en hotell också, det handlar om location, platsen, det är så mycket mer i restaurang och pröva saker som spelar roll. Den där ugnen jag pratade om som de skickar in, det så jäkla häftigt, kolla va. Ja, är det någon speciell pizza du rekommenderar? Ja, just nu vi har lunchmeny om du vill. Ja. Vi har pizza, pasta just nu vi har. Ja, vi tänkte köra en pizza. Har du någon specialpizza du rekommenderar då? På lunch vet jag mycket populär, det är ja. Maradona. Sen om ni vill bo mycket mer, det är inte samma pris, det är Menomale som namnet. Ja, just det. Ja, det är den som är populärast. Ja, men det är klart. Vi måste ta en Menomale om vi är på Menomale. Ja. Vi tar en sån bara. En sån. Ja, det blir bra. Så det var faktiskt en väldigt smut grej att det ingick nu, eftersom vi är här på lunchen, även om vi inte beställde från deras lunchmeny, jag tog från deras vanliga meny nu, så ingick det här. Det är jätte nice. Ja, det här var faktiskt smut. Alltså riktigt nice. Ja, det ser otroligt fräscht ut. Och det här är viktigt, alltså gratis vatten. Det borde typ vara olagligt att på riktigt inte ha det som restaurangägare. Det var det enda som jag var lite orolig för på stället innan hotellet inte skulle vara. Men det var no problems. Alltså det är faktiskt som Super sa att inredningen är väldigt häftig. Super nice. Alltså den var fin, fräsch, det är coolt, det är italienskt. Jag fattar inte att jag inte har hört om det här stället förut. Ja, eftersom det är en kedja dessutom också. Ja. Så borde man ha dykt förbi här. Det är faktiskt en grej vi definitivt nog kommer lägga till i Portugalhuset. Det är ju en vedugn. Mm. Det måste man ha, för vi har ju enorm liksom, tomt nu och allting. Och vi kommer ha jättemycket att äta ute. Jag gillar ju att äta ute, det bästa jag vet. Det vet ni nog vid det här laget. Frukost, lunch, middag ute. Jag älskar. Och vedugn är typ obligatoriskt. Ja. På ett hus, på en topp. Kunna göra egen pizza alltså. Min pappa har en pizza. Har din pappa en pizza? Mm, jag fick det 15%. Ja, är det en sån här typ liten som är sån här typ? Ja, men den är inte så liten, den är stor. Jaha. Jäklar. Kan man göra flera pizzor i den samtidigt? En. Ja. Alltså det brukar ju vara typ normal en, men det behövs ju en i taget. Alltså det inte behövs 10 stycken, så hungrig är vi inte. Alltså kolla på den här. Den här är helt brutal. Det här är den här ser riktigt jäkla brutal ut. Det här är den sjukaste pizzan. Alltså, wow. Ja, det här blir ju spännande. Ska jag köra en sån här då? Mm. Tack snälla. Alltså, det där är viktigt också, italienska viben. Och den kör de ju stenhårt med här. Jäklar vilket bröd. Alltså, det var länge sedan faktiskt jag åt så här riktig pizza. Jag tror det var senast vi var i Milano som jag körde det. På riktigt? Ja. Det var ju nog senast. Och det här känns redan nu som att jag kan lite förstå TikTok-hypen typ. Nu ska vi se här. Jag kan inte hålla mig, nu börjar rinna i min mun här. Smakar det. Oh my god, allt mitt ramlar av. Skriver eller? Brödet är ju brutalt. Men man hade kunnat få lite basilika eller någon krydda på. Förstår vad jag menar? Den är lite blank. Nej men förstår vad jag menar? Att den var lite... Den är fylld, ser ut som. Den är på ett sätt lite tråkig. Kopplar du? Mm. Jag tycker nästan det var lite för mycket grejer på. Ja, och det, alltså, det var mycket grejer utan att ge något, typ. Var den jätteslimig i mitten. Mm. För mycket på dig. Ja, alltså. Mina förväntningar var ju uppe i taket. Mm. Faktiskt. Och så om man sitter här då. När det kommer till brödet. Mm. Så är det fantastiskt. Ja. Men när det kommer till pålägg och pizza. Så har jag ätit bättre. Definitivt. Mm. Jag skulle ju långt ifrån platsa det här. Som Stockholms bästa pizza. Ja. Jag har ett ställe i tanken som är 100 gånger bättre. Vilka pizzaställen tycker ni är mest brutala i Stockholm? Så kan vi göra kanske en testa Stockholms bästa pizzor. Eller pizzerier kanske kallas. Mm. För att det här var... Nej.
Inget speciellt som jag ska ha. Tyvärr. Men allt mitt åker av. Ja, alltså kolla hur det blir på pizzan. Det här var mycket att diskutera sen, hörni. Men det är lite här jag kastar in handen på det här stället. Ja, okej. Vi har lämnat Meno Male. Nu har vi mycket att diskutera, ska jag säga er. Jag kan säga så här, då. Jag har nog aldrig blivit så besviken på en restaurang i hela mitt liv. Mina förväntningar låg uppe som att jag skulle få Stockholms bästa pizza. Det var så otroligt trevligt där inne. Jättehäftigt ställe. Location ligger schysst till. Tydligt var restaurangen ligger. Den är inte gömd ute någonstans. Jävligt häftigt med tavlan. Alltså inredning on fire. Det kändes italienskt och häftigt. Sen kommer maten. Alltså första tuggan super ska ta rinner hela påläggen av. Alltså det blir en blank bit. Sen ska jag då ta en tugga. Ja, då är det en hela mitten av pizzan förutom kanten är en slak, vattnig, vidrig, slimig bit. Det är så jag skulle kortfattat förklara den här pizzan. Slimig, blank, hal, noll smak med för mycket saker på sig. Ja, det var lite bombad med grejer. Så. Alltså kanske... det var fruktansvärt. Jag fattar inte att man... Har man inte testat sina saker innan man serverar? Ska de möjligtvis kunna servera det där som italienare med gott samvete? Det är jag svårt att se. Men jag är så besviken, det är helt brutalt. Det gick inte att äta upp. Det var så fruktansvärt dåligt. Hur ska man på riktigt ranka det som Stockholms bästa? Men jag ska vara ärlig, pizzorna som var de andra pizzorna som andra hade beställt såg mycket bättre ut. Ja, med pålägg och sånt. Ja, då ska vi tillägga också då. Jag frågar vilken rekommenderar du? Då tog hon fram lunchmenyn. Men jag tänker att nej, vi kör inte lunchmeny. För att det kan ju vara lite halvdant. Vi vill ha riktiga menyn, det vill säga middagsmenyn. Ja, då frågar jag så här, vilken rekommenderar du av middagsmenyn? Då säger hon, ja men Omali, våra ställe heter ju det. Så den är vår liksom, ja, bästa favorit och den jag rekommenderar. Men då kör vi en Meno Male. Ja, ska vi tillägga då. Kostar den 200 spänn. Jag tycker det är mycket mer rimligt vin i stan. Man får pröjsa det liksom. Men så får man det där serverat. Alltså på allvar nu. Alltså man blir ju knäckt. Ja, lite. Jag blir riktigt. Jag tycker det är så jävla tråkigt med dåliga restauranger. Alltså det är få saker som jag blir så jäkla knäckt av. Som att bli serverad något dåligt. Hur jävla svårt. Om de har 10 saker på riktigt på sin meny. Hur kan du möjligtvis misslyckas när du har 10 uppgifter? Det är ungefär som om jag skulle redigera samma video varje dag och ändå lyckas jag inte redigera den bra. Alltså kan du förklara hur det går till när de har ett jobb, servera en schysst pizza? Jag blir så jävla arg, alltså på riktigt. Jag blir riktigt lack alltså. Så att Meno Male får, ja alltså om man ska rita den här 1-10 då. Inredningen är det som lyfter upp den, 2. Nej men jag ger nog ändå 5. Ja, 5 var generöst. Då går jag hellre att ta en pannpizza på 7-Eleven nästa gång. Åtminstone får du inte en slak, slimig, vattnig grej. Utan då får du ju käka. Jag är helt förtvivlad, Annie. Jaha, men du har blivit så jävla kinkig med mat. Jag har blivit det. Alltså så här, när man ska steppa upp och ta något bra, då ska det vara bra. Så att jag har blivit en fin smakare. Jag har blivit en riktigt fin smakare. Men jag är väldigt ärlig. Som Nutella. Men... Jag var 10-10. Det här behöver inte ha blivit en TikTok-grej på grund av maten. Det här kan ha blivit en TikTok-grej på grund av inledningen. Ja, att det är coolt ställe. Ja, det behöver inte vara att pizzan är toppklass. Det kanske, har du sett, sagt, någon har sagt att det är toppklassmat där? Ja. När de säger det? Ja. Stockholms bästa pizza. Just det, kanske de bara säger. De hade ju fått diplom 2022, såg jag. Som Stockholms bästa pizza? Jag vet inte, Stockholms bästa, men... Som ni Sveriges då toppa? Nej, det kanske inte är Sveriges skola. Nej, jag, vet ni vad jag tycker hörni? Vi gör en pizzaturné istället. Leta reda på Stockholms bästa pizza. Vad säger ni om det? Det tycker jag faktiskt låter som en jävligt, jävligt bra idé. För jag har några i tanke jag hört och även en jag testat men inte varit där på väldigt länge. Vi ska se om den är lika bra på pizzaturnén. Så kommentera och like ifall ni vill ha en pizzaturné. Vi är framme vid Street Food Labs och vi sa precis så här, är det superbra, hoppas det är god mat här. Jag bara, ja det är klart, den är så här omtalad, den är känd. Ja. Bra det gick med Meno Male. Jajamensan. Sveriges sämsta pizza lyckades vi hitta. Som skulle vara Sveriges bästa. Alltså
min uppfattning av folket som är här väldigt blandad. Det här stället är streamat miljoner visningar. Så jag tänker jag måste kolla, vad är det här handlar om nu? Jag tror min tunga slarvar sig för att jag blir så sugen faktiskt på mat. Så jag känner bara så här, med den där som en kick-off för att se vad det där var. Say less. Nu drar vi ut och sätter igång det här, hörni. Alltså, tycker du inte att det ser ut som typ ett söderställe som de har försökt typ hämta hit? Jo, typ kanske lite. Ja. Alltså riktigt. Och självklart har folk börjat basha fast det är, vad har vi, måndag. Alltså det här är ju någonting pappa har lärt mig som det är typ jävligt skumt att man gör. För han är ju den här helgsmänniskan. Är det någonting, då är det på fredagar och lördagar. Jäklar vad läskigt ställe. Så det var en skittrevlig service direkt när vi kommer in. Hon presenterade typ så här menyn, här har ni margaritas, här har ni det. Och här uppe hade de någon, nu minns inte ens jag vad hon sa, men det var något jävligt nice lätt som. Och där har de rullande margaritas som bara rullar och redo för att drickas. Men vi har i alla fall ett jävligt skumt ställe känns det som, vi vet inte varför. Men det är ju mexikan vibe, jag trodde det var LA. Jag vet inte varför jag fått för mig att det var LA. Det stod ju LA när jag kollade TikTok sen. Men det här verkar vara bara ett så här street food lab med, jag vet inte ens inriktningen. Vi ska i alla fall kolla menyn och se vad det är. Alltså kan man fråga på en gång, är det något speciellt ni rekommenderar här? Birria tacosarna. Är de bättre än i Kista? Du menar Elvira? Ja. Alltså, jag vill säga det, men jag har inte ätit där. Oj, oh, jäklar. Mm. Ja, vad spännande. Smaka. Ja, det måste jag. Alla tacos är väldigt så, alltså, goda. Men det är tacosen som är grejen här då. Ja, våra burritos är också väldigt populära. Ja. Men de två spelar tacos och burritos. Taco burrito. Okej, okay, intressant. Jag ska suga på karamellen. Det här är faktiskt jäkligt nice att de hade en uteservering. Det här har jag tjatat om i typ, ja, jag vet inte hur länge nu. Alltså, jag gillar det här med ute. Det är, jag love it. Så att vi ska slå oss ner här nu med alla typ fake södermänniskor. Och se vad de har på menyn. Okej, okay, så här har vi då menyn. Då är det allt ifrån. Vi har tacos, burritos. Vi har loaded fries. Vi har burgers som jag absolut aldrig skulle ta på ett tacoställe. Och lite vanliga sides. Då utgår jag från att det faktiskt blir en burrito. Nej, man måste ju testa då birrian ändå, fast i burriton. Den ska ju faktiskt vara känd. Alltså riktigt känd. Och den såg så brutal ut på bild så att det blir en rackare. Vad säger de om en burrito? Mm. Det är väl riktigt smarrigt alltså. Men jag tänker, vi kan beställa faktiskt direkt. Vi kör en birria burrito. En birria burrito, ja. Så vi har fått första och det här ser ju faktiskt helt jävla brutalt ut. Alltså vi har ju käkat den här i, vad fan var det när vi käkade? I Hukka i Dubai. Ja, oh my god, ja, det var ja, då. Ja, ja. Det var så fucking gott. Helt, helt brutalt. Det här verkar vara någon dipp som de har på. Och det vad sa hon att det var? Jalapeno mayo eller? Ja, jalapeno mayo. Ska vi smaka? Ja. Och dra mig baklänges. Samtidigt fick vi burriton. Det här är ju helt sjukt. Alltså, då antar jag att det här är birrian som ser väldigt annorlunda ut än vad den i Kista typ gör. Ja, det här, gud det här är så spännande hörni. Nu har vi båda att pröva förrätten och huvudrätten. Så, vi ska hugga in. Men då måste vi faktiskt börja i rätt ordning ändå, tänker jag, med förrätten. Ja. Så det är då cone roast, corn roast. Nej, vad heter det? Corn ribs heter det. Det var nära. Majskolvarna. Det här var gott. Mm. Det här var lite håll käften gott nästan. Mm. Ja, jag blev helt paff. Jävlar, okej. Okay. Mm. Ja, det här var håll käften gott. Det här var jättenice. Nu hörde ni mig bara tyst. Och det innebär, det här var bra. Och nu ska vi faktiskt testa vad vi kom hit för. Deras special
burritos får man ju faktiskt kalla det. Okej. Okay. Vad är det här för något? Hur ska vi tolka det här skrev? Ska jag bara tolka det här? Snälla, ska du jämföra det här med birria? Oh my god, vilket ghetto. Ja, alltså det var ju trevligt för någon som inte ätit birria typ. Men alltså, du kan ju på fullast inte allvar när jag frågade din... Hon hade inte ätit birria. Ja, just det. Hon, oh, herregud, jag måste säga till henne. Vet du vad, hörru? Åk till birria. Birria pratade vi om då, birria Kista, som har gått från foodtruck till restaurangen nu faktiskt. Och det här, alltså jag kan inte kalla det birria. Nej, det här, fy fan, inget att hänga i julgranen. Det får jag vara jättehärlig om. Det här var på riktigt den tvåa. Väntar eller? Nej. Så illa tycker jag inte att det var. Alltså det var inte dåligt. Men du gav en tvåa, då är maten jävligt dålig. Okej, okay, ja men jag får säga så här då. Okej, en trea. Det smakar så ingenting. Du tycker att det här var lika illa som pizzan idag alltså? Ja, det smakar ingenting. Mm. Alltså, nada. Men... Jo, men jag tyckte det var gott faktiskt. Mm. Alltså, vad skulle du vara ritat den här då? Sexa kanske? Ja. Köttet var inte ens långkokt. Det här var... riktigt besvikelse på de här burritos. Mm. Alltså hörni, ni kan inte lita på TikTok. Det enda ni ska lita på, det är ju mina reviews. De kan ju inte lita på någon annan. För att nu har vi bränt menomale, vi har bränt street food. Och all ära till förrätten. Kom igen. Det, du behöver inte skrika allt du har. Du bränner ett ställe liksom, när du sitter på den så långt. Jag hoppas det är inte hennes familj som äger. Och en majskolv. Den hade jag på riktigt kunnat dega. Vad kostar den? 80 spänn. Herregud vad liten majs. Majskolven var skitgod. Den var god. Så den kan jag förstå att den kostar med här. Nej. Under all kritik faktiskt. Och men dock ska tillägga. Kriterierna som jag alltid har sagt. Personal. Fantastisk. Fantastisk här. Jättetrevlig. Rekommendera utåt. Bjöd in mina. Vi hade några vänner som kom förbi precis också. Slå er ner. Vill ha en meny. Guld. Fantastisk personal. Sen själva stället, location, ligger jävligt bra. Det är precis bredvid vattnet här, såg jag. Det är superbra. Det är fantastiskt. Jättehäftigt. Men sen, så här. Det är som Super sa, det kanske är andra saker som är bättre. För att det här var fan inte bra. Och dock tror jag inte de kan ändra på köttet. Köttet är ju samma på alla, men vem vet, om de slår på det här köttet på en taco kanske det blir Himalaya och skitbra. Men jag är svårt att se det, tyvärr. Så jag ritar den här en... Himalaya. Totalt får restaurangen en 4 för att förrätten och location lyfter upp det jävligt högt alltså. Jävligt högt. Mm. Och det är där faktiskt vi har sänkt sista tacon och maten för idag. Så hur ska man sammanfatta det här då? Jo, alltså lita helt ärligt inte på TikTok-ställen. För att de är inte bra recensioner, utan ska ni ha bra recensioner, då kollar ni på riktigt på min Instagram, för där har jag lagt ut jävligt bra ställen. Vet ni vad jag ska göra? En händelsepunkt. Bra ställen. Men du är ju utomlands hela tiden. Jag vet. Okej, men vet ni vad jag gör? Bra ställen Sverige, bra ställen utomlands. Mat. Mm. Så att glöm inte att kika in på min Instagram, Fontilander. Super lägger även upp jävligt mycket också, JVictoria12. Ni hittar våra Instagrams där och där. Så är det bara att klicka in, följ oss, uppdaterar vi som fan där. Och få säga tack alla ni som har tagit hela vägen hit faktiskt. Men, ny video hela maj, en ny video varje dag. Så hörni, glöm inte att klicka like och prenumerera ifall ni inte har gjort det. Så ses vi i morgon. Ciao!